Då ska vi se här. Davids lön har på tre år ökat från 24 000 kronor per månad till 29 500 kronor per månad. Och Jag ska skriva en ekvation och låta x vara förändringsfaktorn. Och då, för att få det här att stämma så tar jag den här lönen som man hade från början, 24 000 kronor. Sen multiplicerar jag det med den årliga förändringsfaktorn. Och det var tre år, så då ska exponenten här bli tre och det här är det samma som 29 500.